Hej, mitt namn är Christer Rut och jag har uppfunnit de här. Wallrack, det är ett smart vägfäste. Och sen har vi Fastgrip, ett allt i ett handtag. Vars design gör att du samlar ihop både skidor och stavar. Det gör både lättare och mer bekvämt när ni ska bära er skidutrustning. Den här är ju ett plastverktyg. Det här är formspruta, så då tar man fram ett verktyg och det brukar kosta runt 120 000. Ta fram ett verktyg. Så Sportup North som var så fantastiskt hjälp gick med och delfinansierade detta. Och utan dem så skulle faktiskt inte den här produkten vara framme redan nu, kanske nästa år. Så de hjälpte mig ett år snabbare. Förutom finansieringen så har de ju ett ruggigt bra nätverk där entreprenörer träffas. Så jag har faktiskt fått träffa många smarta entreprenörer som kan prata om sin historia. För det är ofta så att som entreprenör så är man ganska ensam och man behöver hjälp. Så jag älskar deras tillsammansmentalitet. Det är det som är det bästa med sporten, tycker jag. Tack Sportup North!